Hej och välkommen till Love Cooking It med mig Sofie. Nu är äntligen värmen här och jag älskar att grilla. Så idag tänkte jag att vi ska göra marinerad fläskytterfilé med rostad potatis, yoghurtsås och en tomat- och persiljesallad. Jag kan knappt bärga mig så jag tycker vi sätter igång direkt. Vi börjar med marinaden. Jag kommer låta köttet ligga i marinaden i ungefär en timme. Men har du möjlighet, då skulle jag rekommendera att du låter det ligga åtminstone 3 timmar och gärna över natten. Då blir det generellt sett bättre. Olivolja. Ljus soja. Pressad vitlök. Jag valde att ta i 4 små vitlöksklyftor. Men som jag brukar säga, det där är ju alltid en smakfråga. Nu går vi med citronjuicen. Sedan går vi med honung. Svartpeppar. En liten skvätt med salt. Och sedan den här kryddan. Tyvärr så är det så att texten har försvunnit på den här kryddan. Så jag vet faktiskt inte riktigt vilken den är. Det jag kan se på baksidan det är att den är från Turkiet. Och jag skulle nog satsa på antingen en turkisk krydda eller en arabisk. Tyvärr är det så att innehållsförteckningen syns inte heller, utan den är, ja, som ni ser, den är helt blank. Jag skulle misstänka att det skulle kunna vara 7 kryddor, men jag smakade på en annan 7 kryddor som jag har hemma. Och de smakar inte riktigt lika. Men ja, som sagt, ta något turkiskt eller någonting arabiskt. Nu gör vi så att vi blandar runt i marinaden och sedan ska vi naturligtvis provsmaka den. Perfekt! Här har jag skurit upp 8 skivor med fläskytterfilé och jag ska dem halvtjocka, lite lagom, så. Och det gick åt ungefär en halv fläskytterfilé. Och jag skulle gissa på att den låg på, ja, kanske 800 till 1000 gram. Sedan blandar vi runt ordentligt och så ställer vi in det i kylskåpet. Jag börjar med att dela gurkan och sedan kommer jag gröpa ur innehållet så att vår yoghurtsås inte blir alldeles för vattnig. Sedan gör vi så att vi river gurkan på den grova delen utav rivjärnet. Jag har lagt ner gurkan i en skål, så nu kommer vi drissla över salt
Och sedan ställer vi den åt sidan så att vattnet kan dras ur gurkan. Här har jag tagit fram turkisk yoghurt. Jag kommer använda mig av den idag, men jag skulle nästan rekommendera att ta grekisk yoghurt istället. För den är lite tjockare i konsistensen. Men nu var det så att jag hade lite av det här kvar, vilket är ungefär 4-5 deciliter. Vi hackar upp lite koriander. Sedan gör vi så att vi häller ner koriandern i yoghurten. Sedan hackar vi upp lite mynta. Sedan lägger vi även ner myntan. Sedan går jag ner med citronjuice, honung, malen svartpeppar, därefter ska vi tillsätta en olivolja och vitlöksblandning i yoghurten. Så jag börjar med att gå ner med olivolja i mixen. Sedan lägger jag ner 3 stycken större vitlöksklyftor. Därefter går jag ner med det i yoghurten. Nu har det blivit dags för oss att blanda runt. Nu har det blivit dags för oss att krama ur den här gurkan och sedan kommer vi gå ner med den i yoghurten. Vi blandar runt och sedan provsmakar vi för att se ifall vi behöver några fler kryddor. Den smakar väldigt, väldigt gott, men jag tycker att vi behöver lite mer svartpeppar. Jag passar även på att gå i med lite mer salt. Nu sitter den som den ska. Jag täcker yoghurtsåsen och sedan ställer jag in den i kylen. Och den kan med fördel stå där inne i ett par timmar. Det har blivit dags för mig att plocka undan lite här i köket, för det ser ut som hej kom och hjälp mig. Och sedan ska vi sätta igång med vår tomat- och persiljesallad. Det har blivit dags för oss att påbörja vår tomat- och persiljesallad. Och jag börjar med rödlöken. Sedan skär vi upp romantika tomaterna. Sedan grovhackar jag persiljan.
Därefter lägger vi ner kalamata-oliver. Salladen är nu så gott som klar. Men precis innan servering så kommer jag att drissla på lite olivolja och sen smula över fetaost. Det har blivit dags att förbereda potatisen och det kommer jag göra genom att sätta på ugnen på 225 grader. Och sedan kommer vi tvätta potatisen och dela dem i halvor. Potatisen ligger på plåten och jag börjar med att drissla över olivolja. Sedan häller jag över salt. Svartpeppar. Och sist men inte minst, oregano. Jag sätter nu in potatisen i ugnen och där ska den stå i cirka 45 minuter. Därefter så går vi ut och så sätter vi igång grillen. Nu har det äntligen blivit dags och lägga på köttet på grillen. Men innan vi gör det så ska vi ta lite sån här nonstick spray som jag höll på att glömma. Den här grillen är helt ny. Så att det tar ett tag att vänja sig. Den här marinaden, den luktar så oerhört gott alltså. Nu börjar min mage att kurra. Förstår vad gott det luktar här ute. Alltså jag tror faktiskt inte det finns någonting bättre än att grilla på sommaren. Dessutom så är det ju så mycket skönare än att man slipper att stå i ett varmt kök. Ser jag nöjd ut eller? Stänger vi igen den här så ska den gå klart på ena sidan och sen så tar vi och vänder på dem. Och då går vi in och hämtar någonting att dricka. Ja, det gör jag. Den här har jag precis köpt. Den är jättegod.
är det snart, snart mat. Ta och passa på att bära in det här va? Om att jag är sjukt, sjukt sugen på det här nu. Och jag tänkte mig som så här igen, att det här är ju absolut inte sista grillningen i sommar. Och när jag var inne i köket och sen så bar in den här bunken, så funderade jag på att egentligen så borde man ju göra allting här ute. Typ salladen och sån här grejer. Men jag måste försöka kolla lite kameravinklar och sånt. Så det kan väl ta någon vecka eller två kanske. I så fall, innan, ifall det funkar. Kan knappt vänta. Min mage, den kurrar, vet ni. Och jag är så sjukt sugen på den här yoghurtsåsen. Alltså, den är toppen, är den. Och just bara det här, och jag vet inte om jag sa det innan, men det här med att vara ute liksom, och laga sin mat, alltså det är helt fantastiskt. Alltså. Det blir ju alltid väldigt varmt i ett kök. Och lite beroende på var man bor någonstans och hur bra solläge man har och så. Så är det lite olika, men hemma hos mig så blir det ganska varmt. För vi har ypperligt solläge på vår lägenhet. Jag kan inte avgöra ifall det där var en fluga eller ifall det var en geting. Det brukar komma en del getingar här runt omkring, så att ja. Vi får väl slåss om reviret i sommar helt enkelt. Jag är sån så att jag vill alltid ha väldigt, väldigt mycket stekyta på mina. Så om ni tycker att de ser brända ut i min värld, så är de inte det. Yes, de är klara allihopa. Jag funderar på att plocka av dem så som de är. För att jag är så supersugen på det här nu. Så får jag köra helt enkelt lite mer stekyta nästa gång. Då stänger vi av grillen här. Potatisen är nu klar. Köttet är klart. Och det enda jag kommer göra nu, det är att drissla på lite olivolja över salladen. Och sen smula över fetaost. Därefter plejta och provsmaka naturligtvis. Så här blir maten idag.
Det här blev himla, himla, himla gott alltså. Nu har det blivit dags för mig att sluka maten. Tyckte du om den här videon och skulle vilja se fler videos med grillning i sommar? Ge mig då jättegärna en tumme upp och börja prenumerera på kanalen. Ha det bra så länge. Hejdå!